Och då var det dags. Vi välkomnar er till matchen mellan Vätterbygden och Nässjö. Och där sitter den för Darjay Ruffin och nu är man in i matchen igen, Nässjö. Vi ser längst bak i bild just nu. En passning som inte alls är bra. Och då kommer möjligheten på omställningen. Jättefint tvåpoängare Franklin Williams som bara går in och dunkar till den här. Vätterbygden som självklart är revanschsuget. Jonathan Boman, två nya poäng i Vätterbygden. Wennerblom, bra rörelse Griskenas. Tillbaka för Eddie Am som går för en trepoängare och det där är av allra högsta grad. Darjay Ruffin. Tillbaka för Ruffin. In i mitten och då kommer dunken av Franklin Williams. Christopher Dunston som inte fått se någonting av den här tredje kvarten. Ska han nu då dra på med en trepoängare och det gör han alldeles utmärkt. Vassi, in i mitten, jättesnabbt och fint passningsspel och det där är en dunk av rang. En spännande match, Christopher Dunston, vad ska han hitta på? Utmanar Gorski ut på kanten för Eddie Alm som går för tre poäng och sätter också tre poäng. Oj så viktigt. Och då väljer man att spara tid här. Klockan är ja, 6 sekunder kvar och då kommer trepoängaren som kanske till och med avgör den här matchen. Och vem är det? Om inte Franklin Williams. Portugues. Enstaka sekunder kvar. Trepoängsskyttet sitter och det är 70-70 och det är timeout. Vad är det som händer i den här matchen? Portugues lämnar över för Jonathan Peleg. Engström screenar, får tillbaka bollen och dunkar in. Två nya poäng och 75-72. Marcus Jackson, i mitten finns ju Ruffin helt fri. Till slut för Alexander Heni på det. Alexander Gorski med den där trepoängaren. Portugues gör det där bra för Jonathan Peleg. Peleg som går in och... Där är matchen över och Nässjö vinner med 79-77 och vilken match det här blev till slut och vild glädje i bortalaget Nässjö som vinner för andra gången i rad mot Vätterbygden den här säsongen.